Tjena allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Idag så ska vi göra någonting som ni har längtat efter väldigt länge. Och det är att vi ska bygga en dator. Så, denna videon är också i samarbete med MSI. Här har vi produkterna som vi ska använda oss av. Lite kortfattat då för att förklara vad allting är. Vi har ett moderkort, vi har ett grafikkort, vi har en vattenkylare, vi har nätaggregat, ett chassi, ramminnen, en hårddisk och en processor. Så jag ska rigga upp ett bord här och sen så ska jag börja bygga denna datorn. Och helt ärligt så är jag inte jättebra på att bygga datorer, men jag hoppas jag får ihop detta. Jag ska sätta upp ett bord här nu och kamera och börja bygga denna. Vi får se hur detta går och sen ska jag också testa lite Fortnite. Se hur bra den är, hur datorn jobbar. Fram med bordet! Okej, så nu har jag fått upp bordet här. Jag tänkte ta upp chassit och börja bygga. Jag tänkte spela in med min kamera där, till min setup-kamera, så ni får en liten overview när jag bygger om vad som händer och sådär. Här har vi chassit. Oh my god. Undrar om inte denna står på fel håll. Wow, kolla här. Oj, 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 kolla den här. Alltså jag är förvirrad. Vilket håll kollar vi på? Jävlar. Jävlar vad snygg. Nu har jag öppnat upp sidan här på chassit och vi ska sätta in detta moderkortet. Z590 och om man kollar här bak på detta moderkortet vilken socket detta stödjer så är det LGA 1200. Vilket är som det är den nya generationens processor som vi kommer till sen efter moderkortet. Och då behöver man en viss socket för att detta ska passa. Men detta moderkortet ska stödja det och de nya processorerna drar ju väldigt mycket kraft. Man får ut mer kraft i dem och det är då såna här bra moderkort behövs. Så att liksom connectionen mellan CPU:n och moderkortet är stabilt. Så vi ska sätta på denna. Wow, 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 wow. Det här är fina grejer. Kolla detta. Wow. Det här öppnade jag upp för streamen också. Okej, nu ska jag sätta fast denna här. Så, och så är det markerat var man ska sätta fast det. Så. Sen är det bara att skruva ner alla skruvar i de hålen. Okej, nu är det dags. Moderkortet är på plats, det är igen skruvat. Men här har vi i alla fall processorn som ska i. En i7-11700K. Det var det här jag pratade om innan, LGA 1200. Den socketen måste också vara på moderkortet för det ska kunna passa. Men de här, detta är ju den nya generationen, 11:e generationen, den nyaste generationen. Vad det som är bra med den här 11:e generationen är att processorerna har, de kan utföra mer instruktioner per klockcykel. Vilket innebär att det går snabbare. Förhoppningsvis får man mer FPS i spelet. Och sen så är det med att moderkortet då som vi har här klarar av de här höga instruktionerna per cykel. Så vi ska sätta fast denna processorn. Så här liten är en processor alltså. Då kollar vi här. Då tar vi väck detta skyddet här. Så, det där är ett ömtåligt område. Så, och hur ska denna då sitta? Den ser ut att sitta där. Och då, sen ska man fälla in denna. Då ska denna ner. Jag lurar dig. Den här ska trilla väck. Då är processorn på plats. Och jag har hållit på nu i 2 timmar, tror jag nog. Jag har hållit på med detta i 2 timmar och fått fram. Jag har fått hit moderkort och processorn. Jag har säkert gjort något fel med så jag får göra om allting sen igen. Men ja, vi fortsätter. Då är vi här, kanske en timme senare. Detta är min hårddisk jag ska använda. Den här Kingston KC2500, det är en M2-disk. Har ni sett en sån här liten hårddisk innan? På min tid fanns det inte såna här. Och jag har aldrig någonsin satt på en M2-disk. Jag satt på vanliga SSD-diskar, vanliga HDD-diskar. Så jag har letat här ett tag var jag ska hitta den här hållaren. Efter många om och men så ska man tydligen skruva väck. Den här, skruva upp denna här. Det här har jag aldrig varit med om. Så, den är nu också väck. Alltså frågan är om jag ska skruva ut den. Nu kör jag bara lite YOLO här. Så, så man då tar in denna där. Men så måste det väl vara. Okej, och sen ska man då, nu när den sitter där. Jag hoppas den sitter rätt. Så ska man då skruva fast denna här igen. Näst på tur att bygga är RAM-minnen. Det är HyperX, DDR4. Se här mycket det är. Det är 3200 MHz och det är 32 GB. Så de ska man sätta på här, i de här linjerna. Så finns det olika uttag, så de här ska in i A2 och B2. För det har jag, ja, det står här framförallt. Och det står i journalen med. Man ser här att det är ett litet jack. Så kan man hitta jacket, jacket är där. Kan man mäta så. Och då ska denna in. Där, så drar man ut dem först, så bara klickar man ner dem här. Så.
Då har vi satt dit en processor, moderkort, en hårddisk och RAM-minne. Jag får kolla för nästa steg nu. Ses om en timme. Näst på tur har vi ju vattenkylare. Core Liquid K360. Det här är en vattenkylare. Och så här ser denna ut. Jag har redan packat upp den. Det här är radiatorn och den ska sitta i taket sen. Och den här ska sitta på processorn. Och denna kylan har faktiskt fått... Det finns något som heter datormagasin. Enligt dem så var detta den bästa kylan de har haft. Så det ska bli kul att se. Det intressanta med detta är att jag har suttit här jättelänge och läst. Jag har aldrig satt på en radiator eller en vattenkylare för. Alltså, ni ser ju alla sladdar här. Jag är som ett frågetecken. Så jag sitter här och försöker läsa. Det har tagit väldigt lång tid detta. Men vi får se vad som händer sen. Jag tror vi ska sätta in denna sist. Vi ska nu sätta in nätaggregatet innan detta. Men jag håller på att fixa denna så den är redo sen. Nu är vi här mitt i natten. Jag kan filma ut. Det är kolsvart ute. Börjar detta väldigt tidigt idag. Och vi har kommit till nätaggregatet. Det är detta som gör så att det kommer ström i datorn. Och detta heter A850GF. Också från MSI. Här har vi manual och jag känner att jag kan allt detta. Så att här... Behöver du ingen manual? Nej. Tar vi själva nätaggregatet som ger ström. 850 watt. Det här kommer ge ström i hela burken. Ska den fläkta upp eller ner? Så, och sen skruvar man på den där bak och sen ska alla de här sladdarna in. Eller ett tips är ju faktiskt så här att man tar ut den, kopplar in sladdarna och sen in. Och sen drar ut alla sladdar. Men det kommer vi till sen. De här sladdarna som är här ska inte in i nätaggregatet för de här ska in i moderkortet. Ja. Så det är bara de här sladdarna som jag fick till som skrindar. Annars kan det gå illa. Nu har jag kommit till ett stadie här då jag ska... Jag har kopplat in de här från PSU'n. Jag har inte kopplat in dem på andra sidan än, men jag har dratt dem rätt. Och nu kommer det lite tricky. Alla de här sladdarna här som kommer med chassit. Grejen är att då måste man kolla på de här grejerna och kolla vad det står. Här står det USB 3.0 på den. Då innebär det att det är sladdarna för att om de här ska funka. Och då måste man veta exakt var... De här sladdarna ska kopplas in någonstans här. Och då behöver man, antingen måste man ha väldigt bra syn och kunna läsa på alla de här. Eller så behöver man manualen. Och på manualen så säger USB 3.0 där. Och så här måste jag då göra på alla sladdar som är där bak. Kolla var de ska in och koppla in. Så att, ja, det är det jag gör just nu. Timmar senare, jättetrött är jag för att få på med detta skitlänge. Alla kablar är inkopplade förutom en. Och det är den som heter Power. Så att jag har nog inte hittat en rätt uttag till den som startar datorn sen. Men skitsamma. Ska jag sätta på detta spindelnätet nu. Coola med detta är, för detta chassit, är att man kan slida in den här. Kolla här. Det här är ju en vattenkylare, jag har aldrig satt på en sån här. Ska denna på här nu? How the hell is this supposed to be? Så eller? Och där ska man så lägga på en bild på sig själv sen. Och nu har jag hundratals sladdar här som ska kopplas in. Så det ska jag göra nu. Se om jag får rätt på det. Klockan är 12 på natten och jag är klar. Nej förresten, jag har inte fixat till det. Sladdarna hänger här. Jag har inte satt i grafikkortet än. Så att det ser ut så här. Så ser det ut just nu. Men man kan starta för att kolla så att allting funkar. Jag är nervös. Jag vet inte vad som kommer hända nu. Jag vet inte om det kommer funka. Jag har byggt allting själv. Om man kollar här bak så ser det ut som en mess. Och man vet inte vad händer om det sprängs. 1, 2. Då får jag börja felsöka. Back at it again. Kolla sladdarna här bak. Åh. Klockan är typ 12:30. Jag är för fan inte klar. Vi ska testa nu om det funkar. Är du med? 1, 2. Ah, vänta den. Lyser det något? Inget lyser, det är inget gott tecken. Vi testar. Oj, oj, oj. Wow. Oh my god, man vågar inte prata högt för det är mitt i natten. Jag kommer fortsätta berätta imorgon. För nu är det 12:30 på natten. Jag får fortfarande grafikkortet kvar som ska in. Och sen ska jag se så allting funkar. Mot nästa dag. Nu är vi här. Det har gått en dag till. Alltså jag fattar det hur länge jag har byggt den här datorn. Men det är dags. Grafikkortet. MSI RTX 3070 GeForce. Det här är ett bra kort. Jag har tagit ut det här och förpackningen. Och vi ska stoppa in detta. För att kolla på detta alltså. Ja, det är så fint. Det är snyggt. Okej. Så man tar väck de här säkerhetsgrejerna. På det här moderkortet kan man ju ha... Jag tror man kan ha 3 grafikkort. Men jag har ju 1, så jag kommer sätta det där högst upp.
För det är den bästa platsen. Då tar man denna här. Och sen ska den helt enkelt... De här ska in i hålen där. Där ska de in. Du sitter det där. Så egentligen hade jag inte behövt ta väck den där högst upp. Kaffekortet sitter på plats. Och då är det bara de här... Vi reser denna upp nu här. Det är världens minsta sladd. What the hell? Det är de sista sladdarna som ska in. Så att kaffekortet kan få ström. Till sist men inte minst. Den med den också i där då. Pilligt detta alltså. Pilligt att bygga datorer. Ja då! 20 timmar senare är allt på plats. Nu ska jag bara sätta på chassina och sen ska jag testa om det funkar. Datorn är officiellt klar. Det här tog jättelång tid. Grejen är så att vi håller på att flytta och jag vill inte ta av den här plasten än förrän vi har flyttat. Jag vill visa hela datorn när den är klar när vi har flyttat. Så jag kommer helt enkelt spola fram ett par dagar nu och sen kommer ni få se när all plast och sånt är väck. Så vi ses om några dagar. Allihopa, vi har anlänt till vår nya lägenhet och det är dags för mig, här ekar lite här inne, men jag ska releasa beasten. Kolla här, jag visade ju aldrig denna utan plast för att ni ska få se här nu. Vi börjar med att dra av detta och så drar vi av detta. Och sen här på andra sidan. Wow, allting grönt. Vänta lite tills ramminnena drar igång med. Där. Oj, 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 oj. Uff, den är fin alltså. En RGB-lampa där, eller fläkt. Här uppe, två stycken. Baksidan. Någonting som jag glömde nämna. Kolla nu. Nu är ramminnena i grön färg. Det är coolt, så jag har ställt in att allting är på grönt, typ. Det kan se lite gult ut. Men någonting som jag glömde nämna med detta chassit är att det är så jäkla lätt att öppna. Kolla. Så öppnar man om man vill in här och mecka med någonting. Vänta, jag glömde också de här. De är med gröna. Kylarna, fläktarna där uppe. Ja, det är så fint alltså. Och likadant här på baksidan. Vill man öppna chassit här bak, enkelt, drar man bara upp den så. Det är det sjukaste jag varit med om. Så smidigt. Så glömde jag också berätta att de här PSU'n, alltså mitt nätaggregat, där det står 850. Jag vet inte om ni ser nu, men där. 850. MSI har ju släppt så att de här nätaggregaten finns både i 650, 750 och jag har ett 850 watt nätaggregat. Så här har vi beasten. Kan vi stänga den här lite lätt igen? Enkelt. Så jäkla snygg dator. Men i alla fall, jag kommer hoppa in i game nu i Fortnite så ska vi testa FPSen och se så allting rullar som det ska. Okej allihopa, nu är vi här inne i Fortnite. Om vi går in här på inställningarna lite snabbt. Och går vi in här på inställningarna så ser ni att jag har ray tracing igång. Ni kommer se nu i Fortnite att det ser mycket snyggare ut. Som ni ser här, till exempel i lobbyn, kolla på golvet. Ser ni här i bakgrunden? Jag har aldrig sett något så snyggt innan. Så vi ska köra vanlig solo. Och uppe i vänstra hörnet här uppe så ser ni vad jag använder för grafikkort. MSI RTX 3070. Och så kan ni även se hur varmt det är och hur mycket av grafikkortet som används. Just nu så används 42%. Och här ser ni även vilken CPU jag har. Jag använder i7-11700K. Ni kan se hur varm den är, 58 grader och 23% används just nu. Kolla nu här in-game så ser ni att grafikkortet är uppe i 99% användning. Ser ni hur fint det är? Naturen, grafiken. Oj, oj, oj. Vi ska landa här. Kolla detta vattnet. Har ni sett sånt här fint vatten innan i Fortnite? I don't even know. Jag tror inte det. Ser ni detaljerna? Och lådorna. Det är riktigt, det är bling bling. Jag ska kolla hur campfiren är. Se om man ser någon skillnad på den. Wow! Den lyses upp. Alltså kolla detta vattnet. Det är ju kristallklart. Okej, vi ska in i Lazy Lake och kolla. Se om vi hittar någon att sätta tänderna i. 71 pers kvar. Alltså kolla min pickaxe. Kolla det. Kolla märket efter min pickaxe. Ser ni att det kommer sådana här isränder? Det har jag aldrig sett innan. Kan vara för att jag alltid annars kör på sämsta grafiken. Alltså allting ser annorlunda ut. Bilarna, fönsterrutorna. Kolla, det är till och med något lyse där i rutan. Och här, fönster. En reflektion i fönsterna, där har vi en pump. Här är fullt med folk. Där har vi en fishstick. Come at me, man. Come at me, bro. Där ja, 35 rakt i facet. Oh shit, jag är inte van vid den här grafiken alltså. Åh, oh, 85. Rakt i Achilles häl och han... Oh my god, död. Låt mig få andas nu, så. Nu är det jäkla, här är så många. Där har vi en, 27. Nej, jag kan inte ens döda. Vad har hänt? En plepp.
Pleb is down. Nu ska jag faktiskt gå visa er en grej här. Vad jag har sett på Fortnite-trailern när de releasade sån här ray tracing. Så ska man kunna göra något coolt här. Ja, kolla. Kolla detta. Jag ser mig själv. Jag ser till och med min egna skugga. Är det någon av er som kan göra detta? Alltså kolla på sig själv så här. Jag har inte varit med om det innan. Detta är första gången jag ser det. Okej, nej, men vi drar in till zonen. Vi tar bilen. And we're out of here. Åh, här har vi folk. Nu har jag vandrat. Nu är jag snart i endgame alltså. Han är död. He is dead. Jag har hamnat i en riktig pleb-lobby. Ja, vi har någon här bakom mig. Oh, där var han. Oh shit. Taggad. Han är low. Åh, död. Jag kunde ha dött. Jag har mats. Det är lugnt. Vi fortsätter vidare mot Victory Royalen. Se om jag kan dra en win. Alltså jag är inte van vid sån här grafik. 9 pers kvar. Här har vi en med Monster Truck. Oh my god. Ah, kan man köra över med den? Han lär väl dö. Tackar Monster Truck. Jag har ju inte spelat Fortnite på ett tag. Så jag har ju knappt koll på Monster Trucks. Är det en noob? It's a noob. Fan, död. 130. 50. Achilles häl. Sikta i hälen. Achilles är död. Oj, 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 vad han hade grejer. Oj, oj, oj. Nej, har jag jinxat detta? Jag kan ju inte ha jinxat detta. Nej, han drog något. Han drar. Oh, nej, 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 nej. Du chillar nu. Kan jag få vinna mitt game, please? En potato. Jag håller på att dö av en potato. Åh, han dricker fiskar. Det här är ingen bot. Jag kommer dö. Jag kan inte ta han. Jag kommer dö av en potato. Han är cracked. No! Nej, jag orkar inte. Oh my god. I alla fall allihopa, där har vi den ultimata gaming-PC:n. Vi fick testa raytracing som jag typ aldrig har testat innan. Och kolla hur faktiskt bra grafiken kan vara med detta. Och stort tack till MSI som ville sponsra med denna videon. Det har varit jätteroligt. Hoppas ni gillade den. Hoppas ni gillade mitt bygge och grafiken i game. Gillar ni det jag gör, då är det bara tumme upp videon. Subscriba. Så hörs vi i nästa video. Peace out.